I den här videon ska vi lista de 20 bästa Super Nintendo-spelen enligt mig. Nu kör vi! Super Nintendo, visst är det en fantastisk konsol, Emily? Verkligen. Ja, det är ju min favoritkonsol och nästan din också, tror jag. Ja, det är nog en stark tvåa. Om man tänker Nintendo 8-bitars var riktigt bra och sen när det kom till Super Nintendo, liksom alla 2D härliga plattformsspel, allting 16-bitars grafik, underbar musik, nästan riktig musik. Det var sån härlig tid i livet, 90-talet, att få uppleva Super Nintendo. Så många bra spel. Och jag har tagit på mig det svåra uppdraget här nu då, att lista de 20 bästa spelen. Det har varit svårt, ska jag säga. Jag förstår det, du har funderat länge här nu. Ja, vissa spel får inte vara med, vissa får vara med. Och jag har varit tvungen att haxa listan. Jag har fuskat lite. Du kommer att förstå, eller du och ni kommer att förstå vad vi menar. För du har ingen aning om vilka spel det är som är med på listan. Ingen aning. Så gärna Jag kan ju gissa. Ja, ettan kan nog de flesta... Man kan ju gissa. Ja, precis. Ettan kanske många kan gissa, men vi får se alla andra placeringar. Det har varit svårt, ska jag säga. Och för er som inte är så bekanta med Super Nintendo är kanske det här en perfekt video att få lite tips. För ofta en del som skriver till oss Emily så här: ge mig lite tips på bra spel på Super Nintendo. Då kan jag bara hänvisa till den här videon. Kolla in den här så har du 20 plus riktigt bra spel. Men ska vi köra igång, Emily? Tycker jag. Då kör vi! Och vi får börja med att haxa direkt. Det här är inte plats 20. Vi måste ha lite bubblare också. 4 spel som inte kom med på listan. Oj, du får börjar... bara vara så här, lite bubblare bara. Börjar där. Pocky och Rocky, otroligt bra co-op-spel. Herregud vad kul man kan ha med det. Super Smash TV, riktigt så här, du vet, two-stick. Eftersom du kör styrgubben med styrkorset och skjuter med knapparna. En fråga, är det där inplastat spelet? Det köpte jag av Nicke på en Retrogen. Det är typ öppnat på ena kanten. Men det här har jag faktiskt både PAL och amerikanskt. Och jag tror jag kan ha ett japanskt också. Jäkligt bra spel. Big money, big prices. Och sen jag har inte med något fighting-spel. Så det här borde ha varit högre upp på listan egentligen. Det där ska ju vara med på en topp 20-lista. Synd Street Fighter, men du hamnar som bubblare. Och det här är nog en riktig chock för många. Super Castlevania 4. Det är inte ens med på topp 20. Jag har bara rannsakat mig själv, men det är inte ett spel jag spelar så ofta. Så att, nej. Nej, det är ju din lista. Så att... Det blev en bubbla. Och jag ska säga också att alla spel som är med på listan är spel. Kriteriet är också att jag ska ha spelet i min samling. Det får inte vara med om jag inte har det. Och antagligen vore det ju dumt av mig att ha ett spel på min topplista om jag inte har det fysiskt. Så tyvärr de här, ni är bubblare, ni är inte med på listan, men... Kasta iväg. Jäkligt bra. Det här säger ganska mycket om hur bra de andra spelen är. Men då kör vi. Yes. Plats nummer 20. Plats nummer 20. Hade du med 21 spel? Ja, typ. Det är nästan så att det där var plats 21. Ja. Men Super Punch-Out. Vilket spel. Egentligen ganska minimerat och kort spel. Det är ju bara 16 karaktärer 16 karaktärer du kan möta. 4 kupper med 4 gubbar i varje. Det var väl med Aaron Ryan också, va? Aaron Ryan. Aran som version heter inte dock efter Aaron Ryan. Det lustiga är att Aaron Ryan är ju rödhårig. Precis som våran grabb också. Så det är lite kul. Men det här spelet när det kom. Punch-Out till NES är helt underbart. Men här, så jäkla snygg grafik. De gjorde lite märke genomskinlig, så coola sprites på alla stora, vad ska man säga, bossar. Det är bara väldigt kul. Det är sånt här spelet förknippar man ju mycket med Hiro, brorsan. Ja, han är så duktig på det här. Ja, han är extremt duktig på det där. Det här är sånt här spel man kan sätta på och så lirar man igenom kupperna och bara njuter av det. Dock, jag var väldigt duktig på det här på PAL. Varvar utan konstigheter. Men PAL-versionen går ju typ så här 17% långsammare än amerikanska. Så att, jag har amerikanskt också. Men det är lite svårare amerikanskt. Och en rolig kuriosa är att Super Punch-Out inte är släppt fysiskt i Japan. Okej. Det var lite chockande när jag lärde mig det för ett tag sedan faktiskt. Men galet, jättebra boxningsspel. Helt fantastiskt egentligen. Galet bra. Älskar den här lila kartongen också. Ja, den är riktigt snygg. Och så Mr. Sandman, det brukar du och Hiro skoja mycket om. När han blir nedslagen för andra gången i tredje, då gör den här supersteppen och bara... riktigt bra spel. Super Punch-Out, värdig plats nummer 20. Nu, plats nummer 19. Plats nummer 19. Vi haxar listan som sagt. Det är 2 spel hoppar in på plats. Ja, okej. Det är riktigt egna regler här. Ja, det är egna regler. Vi måste ha med lite Capcom, Disney-plattform. De här är lite likvärdiga. Aladdin, riktigt bra plattformsspel.
Det kom ju i samband med filmen då såklart. Och även mycket... Har du spelat Mr. Pig-spelen? Nej, faktiskt inte. De borde du gilla. Det är Aladdin har ju spelat mycket med. Men Aladdin, vi börjar där. Jättebra 2D-plattforms. Ta några timmar att spela igenom. Jättebra tips om du inte vill ha något bra plattformsspel till Super Nintendo. Och Mickey Mouse också. Alltså överlag jättefin grafik och musik i de här spelen. Och Mickey Mouse så kan man... Du börjar med vanlig Mickey Mouse. Sen får du olika dräkter. Du kan bli brandman. Skjuta vatten tyckte jag var jättecoolt när jag var liten. Du kan få den här Robin Hood-dräkten med en enterhake som du kastar. Och du kan vara trollkarl där du skjuter lite magi. Är väldigt bra. Sån här också, precis som Super Mario Shout. Du kan sätta igång dem och ha en väldigt härlig upplevelse framför dig. Behöver inte säga så mycket mer, va? Nej. Det var plats nummer 19. Ja, okej. Nummer 18. Ja, plats nummer 18. Vi hacksar där också. Nej men David, vad har du gjort för lista? Vad pysslar du med? Racingspel måste ju vara med. Jaha, så då kommer det också som en egen det är ju mer kategorilista det här. Ja, men ska vi helt ärligt, Mario Kart ansåg jag skulle vara självklar att vara med. Absolut. F-Zero insåg jag inte var med igen. För det är inte ett spel, jag älskar F-Zero-serien. Men just för Super Nintendo är det inte så ofta att jag drar igång de spelen. Är det lite blek det där Super Mario Kart framsidan eller? Ja, lite. Ser det inte lite solblekt ut? Score Games. Eller franskt eller någonting. Ja, skitsamma. Ja. Men Mario Kart... Ja, vad ska man säga? vad ska man säga? Koopa Beach liksom. Ja, det är faktiskt det jag tänkte nämna. Jag älskar den musiken. Det är väldigt somrigt. Är det. Men Mario Kart, 2 player, 1 player, både och är kul. Every player. Lite random att man egentligen när du spelar 1 player så använder du också halva ja, skärmen. just det. Det är lite... Men Mario Kart, jättehärlig fysik, styrning. Det är ju någonting att köra över de här frågetecknen alltså. De är mycket bättre än de här boxarna som är idag tycker jag. Faktiskt, och det här ljudet när man snurrar. Time trail bara, det är kul. Och ljudet på en fartpips. Ja, nice. Spökhusen. Men det här Spökhusen, gud. Det här gjorde Nintendo. Rainbow Road. Det gjorde de riktigt bra. Det gjorde de bra. Förstår att Mario Kart håller än idag tack vare det här spelet tänker jag. F-Zero också jättekul, men Mario Kart blir vinnare. Det finns vapen, lite mer roligt. Det här går jättesnabbt, men ett jättebra spel också, F-Zero. Så det är lite en, vad ska man säga? Honorable mention, eller vad säger man? Okej, mer bubblar alltså. Ja, bubblar. Men vi kör vidare. Plats 17 här, va? Plats nummer 17. Uppföljaren på det första spel jag köpte för egna pengar. Tennis till Nintendo 8-bitars. Men det är lite otippat kanske. Super Tennis. Nu kom det upp en hög igen här. Ja, det kommer lite mer bubblor från här också. Skönt att du får damma din samling. Ja, jag tänkte passa på att damma över resten hela. Super Tennis. Jäklar vad jag och min farsa spelare. Och jag tror jag vann. Jag tror aldrig han någonsin spöade mig. Jag älskade det här. Det var väl ett av de första spelen till Super Nintendo när det kom i Europa. Jag spelar mycket versus. Jättekul att spela versus med kompisar. Väldigt bra kontroll. Men bara enkelt och bra spel. Verkligen. Vill man ha tennisspel så är Super Tennis riktigt bra. Jag spelar med en karaktär som heter Hiro. Han är den bästa. Och bubblare på den här. Vi får nämna, jag har ju Super Tennis amerikanskt också. Det kom in där också i bilden. Och det här är riktigt bubblare. Smash Tennis specialimport står det där på TV-spelsbörsen. Intressant. Smash Tennis är som Super Tennis. Men det är väl lite mer humoristiskt och roligt. Vissa banor en bana kan vara typ en bergstopp. Och då kan du liksom, när du slår iväg bollen och ingen tar till exempel, så kan det komma upp en bergsklättrare i bakgrunden som blir träffad av bollen och ramlar ner. Du kan liksom, det händer mer saker i bakgrunden, förstår du vad jag menar? Och det gör det här spelet lite roligt, lite otippat att spela. Så det här är också en liten bubblare. Har man tröttnat på Super Tennis så kan man kolla in Smash Tennis. Gött. Mot plats nummer 16. Ja, plats nummer 16. Något som alltid är hett och på tapeten. Turtles. Och Turtles 4. Turtles in Time. Vad säger man? Alltså finns det ett bättre co-op-spel då? Co-op, beat em up. Här är det svårt att bli bättre. Färgglatt, bra musik. Bra speed. Det bra man speed, kommer det händer vidare. någonting. Det händer precis. grejer hela tiden. Roliga bossar, händer någonting hela tiden. Bara musiken är ett helt mästerverk. Kapitel för sig. Ja. Nej, det här kan inte, som du säger, samarbeta. Det finns även ett versus-läge där man kan slå på varandra. Nej. Turtles in Time. Galet bra spel. En värdig 16-plats. Ja. Så att vi ställer den här. Yes. Här hade jag kunnat haft någon Final Fight som lite bubblar och sådär. Men det hade vi inte det. Men Turtles in Time. Galet bra.
Nästa plats, nummer 15. Plats 15, något jag gillar är ju plattformsspel. Och det finns ju galet många till Super Nintendo. Det här. Ja, det Addams Family, Pugsley's Scavenger Hunt. tjatar ju du mer om än vad du Ja. tjatar om mycket annat i ditt liv. Pappa lyckades köpa det här på random tror jag i någon butik som importerade spel. Och det är 2D-plattformsspel. Du spelar som Pugsley, den här, ja han där, han ser ganska cool ut. Det är ganska skönt för du börjar i själva hubbvärlden som är trapphuset. Så kan du välja vilka banor du ska spela. Så man behöver inte alltid börja på samma bana. Ju mer banor du klarar, mer banor låser du upp. Och sen, ja, sista banan då såklart. Jag spelade här på en spelträff, kommer du ihåg det? För massa år sedan. Och då lyckades jag softlocka spelet på sista banan. Och då var jag så irriterad så jag körde om allting och kom tillbaks dit. Jättebra spel. Man kan anpassa också, sätta in på easy och hard och anpassa till livsmätare om man vill ha det lite lättare. Jag kan säga att det är ganska svårt. Men jättebra musik här också, bra grafik, skön kontroll, han slidar, har bra fysik. Ja, mycket bra spel. Har ni inte spelat det så... Jag anser alltså att det är bättre än Touch in Time. Intressant. Ja, det är din lista. Ja. Men som sagt, det har varit svårt. Men nu hoppar vi mot plats 15. 14. Nu hoppar vi mot plats 14. En serie jag gillar väldigt mycket är faktiskt Pilot Wings-serien. Försöker ha lite variation i den här listan också. Det här är liksom, jag ser det här som ganska avslappnande spel. Det här är ju för display only. Ja, det här är en display only, men kassetten ligger här i. Det är inte bara för display, tänkte jag. Men jag gillar det är variationen, det är skön hoppa fallskärm, flygplan, glidflygare, raketbälte. Men det är jättekul det här alltså. Ja, det är det. 64 älskar jag Pilot Wings. Ett sånt här spel jag kan köra på. Sen, jag tycker det är väldigt härlig soundtrack på det här spelet också. Ja, sista banan kanske inte så avslappnande. Då kör man en helikopter och det är typ en träff så dör du. Så att den är ganska tuff. Men det här är ett väldigt bra spel som jag tycker ska få lite mer uppmärksamhet. Var jag även med i Super Campus Challenge när vi var med och tävlade där. Där du kom 1 och jag 2. Precis. Så att, nej, riktigt bra. Bra spel. Pilot Wings. På display only utgåva. Nästa plats, nummer 13. Jag inser att jag kanske kunde ha slipat på placeringarna lite, men ja. Super Ghost and Ghost. Lite mer lila. Ja, mer lila, precis. Jag tänker bara på Vampire Kiss när jag ser den där lila ja, men färgen faktiskt. Det är nästan exakt samma lila. Men nej, den där är mer lila. Den här är mer så här röd-lila. Men det här satte djupa spår i mig när jag spelade, när det begav sig. Det är liksom väldigt, det är ju Capcom här också. Väldigt snyggt. Bra kontroll, svårt, bra musik, coolt med lite olika vapen man kan få. Är inte det där sjukt svårt? Det är väldigt svårt, är det. Går att ta sig igenom det, men man ska ju också som i man kan spela 2 varv och ha sig. Så att, men det är sånt där skönt spel men ganska straffande. 2 träffar och dör det så får du om ganska långa partier. Så att, ja, men riktig Nintendo-pärla. Super Nintendo-pärla. Och den har, en bubblare på den också. Den är en bubblare på den. Demon's Crest. Där du spelar den här draken då från, vad heter han då? Nu kommer jag inte på vad han heter. Väldigt liknande spel men lite mer öppet. Du flyger på en karta, kan välja banor. Det här har vi gjort lite videos om. Lite äldre videos om. Jättebra spel. Ja, jag vet inte vad mer jag ska säga. Om man gillar Gargo's Quest-spelen till Game Boy så är det här lite samma anda. Jättebra. Samma typ av känsla som Ghost and Goblins där tycker jag. Super Ghost and Goblins. Så det får med där också. Plats nummer 12 då. Och ett spel som måste vara med på en lista. Och det är ju såklart. Jag tänkte när jag kommer. Vi har haxat här också. Vi tar med alla 3. Ja. Donkey Kong Country 1, 2 och 3. Men vilken tycker du är bäst då? Ja, men ska jag välja en som är bäst så är det faktiskt 3. Ja, jag trodde det var 3. Ja. Oftast brukar folk säga 1 eller 2. Men jag tycker faktiskt 3 var bäst. Men här är också musiken är ju så bra i de här spelen. Alltså musiken. Här är sånt där spel som lyckas med allt. Bra kontroll. Bra musik, bra grafik, lagom svårt. Kul att turas om och spela med om man är en apa i taget. Och sådär. Klurigt att hitta lite hemligheter. Och, det är kul. Ja, det är riktigt bra. Och just 3 tyckte jag var kul med lite mer öppen värld, samla saker, gå och lämna saker, mycket hemligheter. Fast det gäller för alla de här spelen egentligen. Det var ett riktigt bra köp det här jag gjorde en gång i tiden. Jag tror jag gav 500 spänn på eBay för alla de där 3. Och alla 3 är kompletta i jättefint skick. Wow.
Det var några år sedan då. Det var den tiden man kunde göra bra fynd på eBay. Eller att saker var billigt helt enkelt. Ja. Nej, men Donkey Kong Country, vad ska man säga? Har du en Super Nintendo så har du garanterat koll på de spelen. Det är jäkligt bra spel helt enkelt. Platsnummer, vilken plats är det på Emily? 11! Det här är nog också ett spel många väntar på. Det här måste vara med. Det känns som en... Oj, nu kommer de tunga rollspelen. Gud, jag har inte sagt det. Nej. Bara rollspel hade vi kunnat gjort en topp 20-lista på Super Nintendo. Så det var tufft. Men Secret of Mana, det har ju något speciellt. Otrolig framsida. Ja, otroligt här också med vacker grafik, musik. Kan säga vi på nästan alla spel här nu, men man kan även spela 3 player. Det är ju väldigt... Det har inte vi spelat ihop någon gång faktiskt. Nej, men den sommaren jag spelade här betydde mycket för mig. Nej, helt fantastiskt spel. Ja, ett måste på listan. Och då har vi även en bubblare som jag tycker är ganska självklar. Och det är Secret of Evermore. Som gjordes väl typ mer för den amerikanska marknaden om jag fattar rätt. Som är ju typ, det är typ samma, vad ska man säga, styrning och system som det är på Secret of Mana. Att du styr en gubbe, samma typ av attacker och magier och sånt. Du har en hund med dig hela tiden. Och så åker du till olika tidsåldrar. Verkligen olika approach på framsidorna. Ja, men jag tyckte... En så här vacker drömsk och en bara så här läskig monster. Ja, jag tyckte det är väldigt bra. Gillar du Secret of Mana och inte har spelat Secret of Evermore, då har du verkligen missat något. Så då, gillar man Mana måste du spela det. Vi gör något sånt här. Det börjar bli fullt här nu. Är det plats 10 då? Eller? Ja, är vi nere på topp 10 här nu? Nu och då har ni liksom betat av riktigt bra spel. Jo, men då har ju hacksat lite också. Det är mer än 10 spel på det här bordet. Ja. Men nu plats nummer 10. Ett spel. Nu börjar vi lite action. Vi har inte haft så mycket action och shoot 'em up och lite sådär än. Men här kommer det. Starwing heter det i Europa då, och Star Fox heter det i Japan och USA. Det nya släpps nu va, eller? Ja, det släpps typ imorgon när vi spelar in det här. Så att, nya Star Fox till Nintendo Switch 2 då. Exakt. Men här snackar vi alltså då Super FX-chippet så du kunde spela i 3D. Frameraten idag är kanske inte den högsta, men det är ju ett galet bra spel ändå tycker jag. Och jäkligt coolt att kunna spela ett spel i 3D på Super Nintendo. Det är sånt här spel jag kan dra på ibland, dra igenom några banor och tycka det är helt fantastiskt. Det är väldigt bra styrning, bra musik. Ja. Jag tror jag säger om alla spel. Men det är ju din topplista också. Ja. Så att... Men jag har faktiskt japanskt också kommit på. Så det är sånt där spel jag gillar spel mycket, då blir det att man skaffar alla versioner. Mycket bra. Star Fox. Plats nummer 9. Var är Mario-spelen? Kanske någon undrar. Ja, vi hacksar här också. De är med här. Oj. Här ska vi se. Egentligen är det väl den då. Ja. Super Mario World. Som jag inte har boxad. Den är lite svår att hitta boxad eftersom det var ett spel som följde med konsolen. Just det. Så vi har den amerikanska set. Och då tycker jag då följer Mario-spelen med här på samma placering här. Men Super Mario World, vi behöver inte säga något. Nej, ska du ha ett plattformsspel så är det ju Super Mario World. Men All Stars är ju härligt. Alltså. All Stars är också fantastiskt. Det finns ju ett All Stars där Super Mario World är med också. Jaha. Gör det ju. Jag tror det heter Super Mario All Stars plus Super Mario World. Nu har jag inte den, men den finns också. Men Super Mario All Stars är ju Mario 1, 2 och 3 och sen även Lost Levels då. Ja. Från japanska. Jättebra spel. Och när det här kom alltså. Yoshi's Island, Super Mario World 2 då. Som också har ett Super FX-chip i sig. Men det har faktiskt inte det på fram. Det skryter inte med att det har ett FX-chip i sig som Star Fox skryter ju om att det har ett FX-chip där nere till höger. Men det här när man red på Yoshi, Mario skrek. Alltså det är som ett konstverk att kolla på de här banorna. Så lite handritat, förstår jag menar. Det är väldigt vackert. Stora sprites. Bossarna är supercoola så kan bli stora och små. Och man var inne i den här grodans mun och sköt på hans, inte adamsäpple, vad heter det? Den här grejen man har i gommen. Ja, den där lilla ding, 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 ding. Ja. Ingen vet vad det heter. Nej, men ni vet vad jag menar. Nej, jäkla bra det här. Jättekul att försöka maxa också för 100% på alla banor och sådär. Och kasta äggen, bara den mekaniken var ju skol med det här siktet. Man kunde äta vad man vill och få äggen, mas. Nej, jättebra spel. Ett måste på listan. Var ställde jag Mario här? Ja, det Mario får stå lite här. Nej, det står lite här. Så, Mario. Nu är vi på plats 8, men nu, jag nämnde det från början, jag varnade, det kommer hacksas mycket. Det känns lite hård hacks här nu känner jag, men det finns så mycket rollspel. Ja, vi kör bara.
är här spelet- rollspelskategorin här. Men det här spelet är det som jag vill lyfta fram mest. Terranigma. Terranigma, jag tror jag tjatar om det mycket. Det här spelet betyder mycket för mig. Jag kan inte riktigt... Jag kommer ihåg att jag var så hypad när det skulle komma. Jag läste varenda artikel som fanns i alla speltidningar. Jag läste recensionen i Superplay eller om det var Superpower 100 gånger. Jag var så taggad, köpte det för egna pengar. Jag kommer verkligen ihåg när jag gick till Komet Video i Örebro och köpte det här. Tyckte det var ett helt fantastiskt äventyr att man liksom fick gå hela jordens skapelse, var med när jag pratade med djur och sen industrialismen och allting. Ja, men det var så här, bara en härlig resa. Coolt system, lite som ett Zelda egentligen. Du 2D är det inte, men du ser forward-perspektiv ovanifrån. Gå och slå på saker, gå till byar. Ja, men klassiskt rollspel. Nu mumlar jag känner jag. Men det är så bra det här, Emily. Det är riktigt bra. Och då vill jag även hylla upp lite andra Enix-rollspel. Ja. Kanske inte rollspel egentligen då. Actrace. Actracer. Det här borde egentligen nästan varit topp 3. Det här är så galet bra. Det som är så kul med Actracer är att det blandar både att du kan bygga upp och skapa en by, lite så här SimCity enkelt moment. Och varannan bana är sånt och blandat med att du kommer till 2D actionbanor. Perfekt blandning och fick mig att börja gilla lite sån här strategi och lite mer sådana spel. Galet bra soundtrack till det här spelet. Det är helt sjukt. Och 2D fighting-systemet funkar jättebra. Nej, väldigt bra. Boom. Och vi måste även nämna Soul Blazer, också av Enix. Jättebra. Det är väl också ett spel som kostar ett par kronor idag, va? Ja, det är just PAL-utgåvan. Är det PAL-utgåvan? För den kom bara i Skandinavien eller någonting med engelsk text. Något sånt tror jag. Och då kan jag tror en sån går för över 10 000. Ja. Men inte den här. Den är bara några tusen. Men gillar man Zelda 3 vill ha mer av det så det där är ett bra spel. Boom. Det var plats nummer 8. Ja. Vi fortsätter att haxa även på plats nummer 7. Och då kommer ett av ditt och mitt favoritspel. Oj. Lufia 2. Wow! Det är mycket rollspel här nu, men jag upptäckte rollspel på Super Nintendo och det var en helt fantastisk värld. Lufia 2 är ett spel som jag tror inte alla har spelat. Och det var verkligen slag för att det här är galet bra. Börjar bra. Så bra musik där alltså. Något jag gillar, där också. Något jag gillar i rollspel är när det är ganska enkel story, enkelt att komma in i fighter-systemet. Men det finns ändå lite mer djup. Och det är det här, det finns mycket sidequest, mycket så här lite specialgrejer att göra. Och jätteroliga specialvapen alla karaktärer har för att lösa pussel. Allt från pilbåge till så här hookshot och bomber. Då får vi börja spela med Lufia en vacker dag tillsammans. Absolut. Vår dotter heter ju dessutom Lufia. För det här var ju ett av de första spelen du och jag spelade tillsammans. Oj. Nu är det snart pyramidras här. Ja visst, jag vet inte, den får stå där. Sen slänger jag mig in på samma plats. Som sagt, det är hacks. Det ska vara kul att höra folks reaktioner. Är det 7an vi är på, eller vad är det? Ja. Den här också. Eftersom det hade vi för mycket rollspel på samma plats. Chrono Trigger. Jag antar de flesta har koll på det här. Galet bra mästerverk till Super Nintendo. Finns typ ingenting att klaga på det här spelet. Har du spelat det? Nej. Det borde du göra. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag har några spel att spela här sen. Bara låter dem stå kvar här på bordet under hela sommaren så. Galet bra spel. Också det här spelet jag var galet taggad för när det kom. Otroligt. Det här är inte billigt idag däremot. Det här går ju upp hela tiden i värde. Jag tror det här är säkert 7, 8, 10 000 för Chrono Trigger nu för tiden. Men nu kör vi vidare. Plats nummer 6. Plats nummer 6. Och nu Eken och allihopa. Nu kommer 3 spel på plats nummer 6 också. Alla 3 är så svidigt äckligt bra. Vi tänker, alltså alla spel som är nu topp 10 är ju 10 av 10 spel. Men här kommer vi 3 relativt liknande spel som är så bra. Är du med? Ja. Ska vi börja se vilken ordning jag ska ta dem. Vi börjar så här. Det är ett spel som jag vuxit på med de senaste åren faktiskt. Axelay. Ja, just det. Ni som har hängt med på livestreamsarna vet att jag spelar det här mycket. Underbart spel. Perfekt kontroll. Vad är det för genre nu då? Shoot 'em up. Åker inåt, varannan bana är att du åker inåt i bilden. Och varannan bana är klassiskt 2D. Så att, alltså från sidan. Så att jag tror bara det är 6 banor det här. Men det är så, varje bana är verkligen gjord med omsorg. Variation, härliga, svårt. Bra musik och grafik, återigen där. Underbart high kontroll. Coolt system att du har 3 vapen och blir jag träffad så tappar jag ett vapen. Men jag har fortfarande i liv då, så måste jag byta till det andra
Och man får nya vapen för varje bana du klarar, så du kan ändå variera lite din spelstil. Sjukt bra spel. Har inte varvat det på harden, och det är väl det jag måste fixa. Jag har kommit till sista bossen, men nära har det varit. Och, Jag undrar när det här kom. ja, det är amerikanskt och PAL här också då. UN Squadron vill ha ytterligare ett bra 2D shoot 'em up-spel med flygplan. Också så här perfekt. Ja, musik, grafik, allting är perfekt här också. Det är ganska kul att man får välja bana och väg på kartan, så man kan ta banorna lite i vilken ordning man vill. Man får pengar, kan köpa nya vapen och nya plan. Lagom svårt och utmanande. Inte klarat på hard, men vi spelade igenom på normal, tror jag, på en livestream. Du gillar också det här, va? Ja, det hade vi när vi var barn. Så att, och man kan ju välja 3 olika karaktärer också. Ja. Och det bygger väl på en anime, tror jag, va? Det kan väl stämma. Och det här finns som ursprungligen som ett arkadspel gör också. Och jag gör så här, eller? Nej, jag tror inte det. Jag vill ändå att Joen ska stå här framme någonstans. Åka längst fram, här finns lite, ja, det finns lite plats här, vet du. Och på samma placering, det här spelet förtjänar mer kärlek. Har inte boxat komplett, för det här är galet dyrt. Super R-Type, eller heter det Super? Nej, det heter nog bara R-Type 3. Ja, har man koll på R-Type också, 2D shooting. 3:an är galet bra. Full action, coola vapen, cool grafik direkt från början. Gillar du UN Squadron och Axlay, så kommer du älska R-Type 3 också. Ganska dyrt spel tyvärr, R-Type 3. De flesta av de här spelen är ganska dyra. Är det plats 5 eller? Ja, nu är vi nere på countdown. Vi fortsätter med Hacks. Det är nästan alla placeringar nu i Hacks. Ja, väldigt vad du har fuskat med den här listan, plats David. 5 är ett spel som jag vet att du också gillar mycket, Ecken. Aha. Och det är ju såklart... Ja, såklart. Det var ju liksom självklart att det skulle vara topp 5 någonstans. Ja, det måste Megaman det vara. X. Ja, tog Megaman till en ny nivå, tänkte jag säga. Galet snygg grafik och musik och allt det där. Och jag tyckte det var så coolt att när man fick nya uppgraderingar till rustningen, så vart det ju, fick man en body armor, så fick man ju en ny. Kommer du ihåg det? Ja, så man fick du hjälmen, så fick du en sak via. Visuellt, som det alltid blänkte till lite ja, när man hade det var fått så det. härligt. Ja. Men också så här, jag älskar att hoppa liksom på väggarna och det är Dash-systemet, nice. hoppa på väggar som du säger. Och man Det kan är ladda så upp bra. varje vapen i superuppladdat. Och det är galet bra. Och varje soundtrack på varje bana är ju helt fantastiskt. Japp. Och gillar man där då, så finns det ju såklart även Megaman X2 och X3. Behöver inte nämna dem så mycket då, men de är också galet bra. Men Megaman X, wow, vilken pärla. Plats nummer 4 då. Inget Zelda-spel så långt ögat kan nå. Det finns det väl ska bara vi ett ändra till på Super nu. Nintendo. Det ändrar vi på nu. Zelda kommer A den. Link to the Past. Ja, herregud. Det är sådant här spel man kan dra fram och dra igenom ibland. Underbar värld. Underbara palats. Ja, jag finner inte så mycket mer att säga. Ja, det är Zelda liksom. Ja. Det need no more words. När man kommer till Kakariko Village, musiken där och coola grejer också. Spaden, enterhaken. Ja, mycket coola grejer, mycket bra. Jag tror de flesta som har koll på den. Guld i fin framsida också. Och det var så coolt, det får jag nämna också, det coola med mörka och ljusa världen då, hur man kunde switcha emellan. Det var väldigt cool mekanik på det. Topp nummer 3. Brons. Ja. Eftersom vi redan har spoilat ettan, ska vi ta ettan nu då? Ja, Eller? det kan vi göra. Vi vixar lite. Plats nummer 1. Wow! Super Metroid. Det här Alla hade väl blivit chockade om inte den var ettan. Man vet väl att det här är mitt favoritspel. Jag brukar säga ett spel som gör allting perfekt. Kontrollen, musiken, grafiken, atmosfären. Ett Metroidvania som verkligen upp en stor värld. Hade så mycket coola grejer också i sig. Att allt från superbomben, du har en grappling hook, du kan hoppa på väggar. Allt sånt där som jag älskar. Dubbelhopp med space jump och allt det här också. Eller vad heter den? Screw attack. Mystiskt. Det är så Ja, mystiskt. Det är liksom jättebra i början när de ändå berättar vad som har hänt i Metroid 1 och 2. Och man får se tillbakablickar. Det introt kunde jag kolla på varje gång utan att tycka det är tråkigt. Det är egentligen enda storyn du får och sen det är ingen text i själva... Man liksom förstår ändå. Det är ja, du förstår subtilt, när du kommer ner men... till North för att vad har hänt med Metroiden och sådär. Och när man kommer ner i North för den musiken... Men allt så häftigt med bara så här statyer som börjar leva och det är liksom allt det... Ja. Det här är enligt mig inte bara det bästa spelet till Super Nintendo. Det är det bästa spelet
som någonsin har gjort. Yes. Det måste ju stå längst fram här. Men nu är frågan då, 2:an och 3:an. Kan ni där hemma gissa då vilka spel som saknas? Vilka kan gissa? Vilka spel är inte med? Ni kan få en liten stund här och fundera. Plats Nummer 3 då blir det. 3 är vi på då. Kan vi ju nämna då är 2 spel. Ja. Ja, men det här har jag också sagt många gånger. Contra 3 eller heter Super Contra i Japan tror jag. Och även Super Probotector Alien Rebels som det heter i Europa. Här har du muskliga män, här har du robotar. Jag gillar muskliga män så vi kör för dem. Det är ett sånt här spel jag kan dra igång då och då. Också inte 7 banor. Som Terminator 2-filmen. Det är action nonstop. Det händer någonting hela tiden. Det blir aldrig tråkigt. Galet snyggt. Bra ös. Kan spela 2 player. Jättekola bossar. Bra variation också. Vissa banor ser du uppifrån och vissa från sidan så det inte blir så enformigt. Nej, det här är en riktig pärla. Glömmer aldrig när jag och pappa drog på det här. När vi hade importerat det amerikanskt och körde via konverter på vår PAL-maskin. Och vi tyckte det var så coolt att gå upp volymen på max. Du vet när planet kommer första banan. Mamma var inte nöjd när vi satt upp och pumpade det här. Men nej, det är galet bra. Galet bra. Längst fram får den stå. Finns det någon plats kvar där framme eller? Ja då. Du får men nu då? Nej, du får stoppa ner lappen. Ska vi ta en paus säg eller? men nu då. Nej, kör vidare. Nu då? Plats nummer 2 som är den sista placeringen. Vilka kanaler? Vilket spel är inte Kan det med? vara något rollspel som saknas, David? Ja, det är det faktiskt. Och som jag sa tidigare, rollspelen på Super Nintendo var helt fantastiska. Men det finns ju något som lever än idag så att säga. Ja, och något spel som verkligen berörde mig på många sätt är Final Fantasy 3, som det heter till Super Nintendo då, i Amerika. Men det heter ju egentligen Final Fantasy 6. Det är väl enklast att säga Final Fantasy 6 nu för tiden. Jag hade aldrig riktigt spelat något riktigt rollspel. Jag läste om det här om och om igen i Superplay och tyckte det verkade så galet coolt. Jag läste Bjarnebys recension. Och jag fick det här en sommar, det borde varit sommar 95 eller 94 då. Och jag varit helt, Emily, det var en sån härlig värld. Allting är perfekt här. Det är historien, karaktärerna, återigen grafiken och framförallt musiken. Alltså ska man spela ett rollspel och komma in i den världen så är det ju det här alltså. Och halvvägs in i spelet händer en jättecool grej som gör att man nästan tror att spelet är slut. Men det är bara kommit halvvägs och det är så mycket coolt som händer. Ja, det här jag kan nästan börja höra musik från det här så får jag gåshud deluxe. Kan nästan börja gråta till den här. Så det är ett så otroligt fint spel. Och du har inte spelat det. Nej, jag har aldrig varit här borde det faktiskt... finns på Game Boy Advance och allt det här. Finns på mobiltelefoner och allt möjligt också. Det här är galet bra. Jag var så glad att jag köpte det här spelet när det begav sig. För det har betytt mycket för mig. Det känns som jag borde säga mer om det här spelet. Men vi har redan pratat så mycket så att ja. Jo, gillar man 3:an så varför inte Final Fantasy 2 också. Ja. Galet bra det också. Inte lika bra som 3:an men väldigt bra. Och jag kan även säga att det finns ju en Super Nintendo Mini. Många av de spelen vi har nämnt här är ju med på den här. Ser direkt nu ut. Så spel vi inte har varit med. Mario RPG är inte med på min lista. Kirby-spelen är inte med. De är också bra. Så att ja. Earthbound är också väldigt bra men den kommer inte med. Ja. Vilka är med då? Istället av de här? Och nu kan det är väldigt många. Jag ser nu, alltså nästan alla. Zelda... Men det var de jag sa som inte är med. Jo, alla andra är med typ. Så att det här är väldigt bra. Om man 20 spel. Och då får du ju, vad kostar den här idag? 1000 spänn. Och då kan du spela allt det här på en platt tv, smidigt och enkelt. För tyvärr, många av de här spelen har ju blivit ganska dyra. Super Nintendo är ju ett populärt system att samla på. För det är så fantastiskt bra spel. Det måste ju vara en av de största. Hur många spel blev det här? Och du räknar ju många... Nej, jag har inte räknat. Men det är plus 20 i alla fall. Så, vad tyckte ni om min lista? Var jag ute och cyklar någonstans? Håller ni med den? Vad tyckte ni om mina hacksregler? Får jag godkänt på dem? Ja, vilket system, Emily. Helt fantastiskt. Skriv gärna era topplistor. Får vi se om ja, men faktiskt. Det hade varit jättekul. Skriv i kommentarerna lite vad era toppspel är. Eller topp 5 eller topp 10, vad ni vill. Hoppas ni gillar den här videon. Eller topp 100. Ja, med en twist. Ja, precis. Ge jättegärna en tumme upp på videon om du inte har gjort det. Och ja. Vill ni se lite mer såna här videos kanske? Det ja. var ett tag sedan vi gjorde såna här, David. Så får man requesta det. Exakt. Det finns ju ganska många system man skulle kunna göra topplistor med. Och då känner jag nog efterhand, då kanske man ska är lite hård och göra en topp 10 och sen inte hålla på att haxa. Det är svårt med Super Nintendo. Ja, jag har haxat lite. Jag fick tänka på det här väldigt mycket. Tack så mycket hörni. Ta hand om er. Peace out. out.